Välkommen Helene Broms tillbaka till Riksutställningar, till intensivdagarna i år. Tackar, tackar. Du har ju varit med och skrivit boken om Riksutställningars historia, Kultur i rörelse. Du får gärna berätta lite om den och hur ni har arbetat. Jag försöker att prata för varan här idag och de här dagarna. Och den heter Kultur i rörelse, en historia om Riksutställningar och kulturpolitiken. Och det är Atlas förlag som ger ut den tillsammans då med Riksutställningar. Och det är en lång förhistoria hur den här har kommit till. Har verkligen värkt fram. Men det fanns ett önskemål om en bok om Riksutställningar. När jag jobbade här så var det hade jag mycket kurser på olika institutioner. Och man frågade nästan alltid efter, finns det ingen material? Finns det ingen material om Riksutställningar? Och det gjorde det egentligen inte. Så att, då började det växa fram en tanke om att vi borde med vårt fantastiska arkiv. Jag säger vårt nu fast jag inte är anställd. Men jag har varit anställd i 20 år så jag tycker jag kan säga det. Med bilder och bildarkivet att det fanns mycket att gräva fram och använda. Ja. Jag är inte ensam om att vara författare utan det är också Anders Göransson som då var anställd här. Och vi samlade material och började tänka hur en sån här bok skulle kunna se ut. Och vi delade in i kapitel och tänkte att det här är ändå så att Riksutställningar har ju speglat kulturpolitiken under den här tiden från 1965 när det startade som försöksverksamhet. Mm. Så att det är kanske inte intressant bara med Riksutställningar, men den här speglingen av den samtida kulturpolitiken gör det mera aktuellt. Och, så att det var mycket research och mycket letande för att få fram materialet. Och det var egentligen meningen att det skulle vara en författare som skulle skriva, men när den tänkta författaren hoppade av så bestämde vi att vi skulle skriva själva. Så det är bakgrunden till att vi är författare. Hälften av de här 300 sidorna består av bilder. Eftersom vi hade så mycket fina bilder att välja ibland. Och det som gör Riksutställningar unikt, eller gjorde, var ju att det var ju en institution som kom till för att sprida kulturen i hela landet. Man ansåg ju att då 1965 att det här att det fanns de stora museerna men att det var inte tillgängligt för alla och då fanns det inte ens länsmuseer i alla län utan här gällde det då att ha en försöksverksamhet med Riksutställningar med en turnerande verksamhet och vi skulle vända oss till folkbildningen och till skolorna. Och från början hade vi ett uppdrag att jobba med barn och skolan. Men vi skulle också sprida olika, dels det som fanns på museerna, att turnera det. Och det gjorde vi också, men väldigt snart så gjorde vi egna utställningar och egna produktioner. Och för att nå ut så hade vi en del i verksamheten som hette uppsökande verksamhet. Och det var ju att vi var inte många, men vi behövde ju vara en kraft på olika ställen. Och det var många som ville jobba med utställningsmediet. Och då hade vi några producenter som kunde hjälpa till och åka ut. Och vara en resurs, antingen det var att bara hjälpa till med en turnéläggning. Eller att vara med i en hel produktion. Eller hjälpa till med teknisk hjälp eller så. På olika sätt var en aktör eller framförallt då där i det fallet när det gällde uppsökande verksamhet var ett stöd för de som själva ville göra utställningar. När var det här? Var det 70-talet? Och det gjorde vi ju hela tiden från 60-talet. Ja, egentligen på slutet av 60-talet och sen framåt. Vår försöksverksamhet med att ha en producent ute i landet, det var i Skellefteå. Mm. Och där hade vi två producenter stationerade och där hade vi en verksamhet under 3 år där vi jobbade ihop med folkbildningen, studieförbund, skola, museet, olika aktörer och fick igång en fantastisk verksamhet.
Men det blev alltså lite för kostsamt att ha någon ute. Hur skulle vi göra med det? Skulle vi ha folk ute över hela landet? Nej, det kunde vi inte. Alltså så blev det den här uppsökande verksamheten som blev ett sätt att lösa det. Sen från början så jobbade vi ju mycket med det här barn och unga, och Riksutställningar slöt till sig när vi startade en av de mest kända, eller hon var den mest kända, Marita Lindgren Fridell, som var pedagog, konstpedagog, och hade med sig mycket intryck ifrån, hon var influerad av Herbert Read och engelska Art and Craft skolan, och hon hade idéer. Hon ansvarade då för något som hette Konst i skolan, som knöts till Riksutställningar. På det sättet fick Riksutställningar en mängd små utställningar att starta med. Och hennes idéer om utställningar som skulle vädja till alla sinnen, där barnen kunde vara aktiva. Och jag tycker det var roligt igår att höra, för jag hörde på, det var ju två som både en curator från MoMA och en ifrån konsthallen Brandt i Odense, som berörde det här med barnperspektivet. Och det var så kul, för dels hon från konsthallen beskrev de utställningar som de har gjort under 20 år som vädjar till alla sinnen, och det var något som vi startade med från 1965, alltså att de första utställningarna krävdes att mottagaren ordnade aktivitetsrum för barnen. Så om man tog emot den här utställningen för barn, så gällde det, och det var inte alltid för barn, men specifikt, men så skulle det ordnas en aktivitetsrum för barn med, där de kunde jobba på olika sätt handgripligt. Och det var vi rätt nya med då, och det fick efterföljd. Men just det här att vädja till alla sinnen var ju något som var viktigt för vår verksamhet. Och vi hade ju också det att det unika med Riksutställningar var ju att vi skulle arbeta turnerande. Så våran ateljé och de teknikerna blev ju väldigt skickliga på att hitta lätta material och tekniska lösningar. Och det finns ett helt kapitel i boken som handlar om utvecklingen av utställningsmediet från låda till rum. Mm. För vi blev också expert på det här med att göra utställningar i olika lådformat som gick till skolan i många fall. Mm. Så det är olika bitar här i boken, men det är ett stort avsnitt som handlar om det. Och där man ser att utvecklingen av mediet, det finns någonting där hela tiden som utställningar är bra på. Mm. Och det är ju det tredimensionella och det här hands-on och möjligheter att vara i ett rum, att uppleva en utställning. Det rumsliga är ju viktigt i utställningsmediet. Mm. Vad tänker du framåt nu med den erfarenheten? Vad tror du? Jag tänker att det finns kvar oavsett. Mm. För nu kommer ju de tekniska lösningarna, och vi ser ju hur fantastiska de tekniska hjälpmedlen kan vara. Och det har ju Riksutställningar levt med hela tiden, att försöka använda både ljud och bild och rörlig bild och så i utställningarna så fort det fanns möjlighet. Och vi utvecklade det. Men idag fortsätter ju det bara. Mm. Och nu kan man använda medierna ännu mera och göra utställningar på webben och så. Men man kommer ändå aldrig ifrån, tycker jag, att det viktiga är vår egen upplevelse av det i det rumsliga rummet och det tredimensionella. Så där tror jag det finns kvar, men visst, det kommer ju att utvecklas med tekniken. Det kommer vi göra.